Det sjätte kapitlet i Simon Lindgrens bok heter Digital Visuality and Visibility. Och det här kapitlet handlar om sättet som internet är fokuserat kring bilder och visibilitet och synlighet i en bredare mening. Och med detta så kan man säga att internet skapar en slags visuell kultur. Och de här digitala medierna är ofta skapade just som bildbaserade medier samtidigt som de då kombinerar bild och text. Det som vi kallar för multimodal kommunikation. Och multimodal, alltså kombinationen utav olika typer utav innehåll. Bilder, video, text och vad som helst som går att digitalisera. Ljud, strömmande innehåll och så vidare. Och i den här så att säga bildcentreringen så talar Lindgren om att vi har fått en slags visuell kultur som är specifik när det kommer till internet. Och den här utvecklingen bygger väldigt mycket på att vi har fått så att säga, det här går inte. Nu börjar det regna. Att vi har fått så att säga smarta telefoner och webbkameror och olika typer av teknologier som bygger på bilder och bildbasering. Och vi har också fått inte bara teknologier och apparater som kan skapa bilder utan också plattformar såsom YouTube, Instagram, Facebook och så vidare som har det som affordanser att man så att säga kan ladda upp bilder, kommentera bilder och så att säga skapa hela medier med bilden i fokus. Och det som har debatterats och diskuterats väldigt mycket när det kommer till visuella uttryck på internet är graden av realism versus graden utav manipulation. Så allt som oftare så får vi diskussioner om är mitt självporträtt eller min selfie en autentisk avbildning av mig själv eller är den manipulerad och regisserad och dramatiserad enligt olika saker som vill framhäva vissa saker och kanske dölja andra saker. Och detta är ju en längre diskussion som vi har haft inom de mera konventionella medierna som film och tv och så vidare, det vill säga hur överensstämmer bilderna som vi ser och tar till oss på internet med någon form av verklighet eller verkligt upplevt liv. Så en första så att säga tankeställare man kan ha eller diskussionsämne är hur manipuleras bilder på nätet? Och med manipuleras så behöver inte det betyda att man så att säga ljuger eller vill liksom berätta en lögn. Utan snarare så får man tänka sig i termer av att bilder och visibilitet är någonting som man så att säga koreograferar hela tiden. Vi tar inte kort på allt, vi spelar inte in allt på video utan vi väljer ut vissa saker och med kameran och med bildmedierna så väljer vi också ut precis vilken beskärd del av verkligheten som vi vill spela in. En annan sak, ett annat ämne som kopplar till visibilitet och visualitet är hur så att säga detta förmedlar en form av individualism. Så ofta när vi tänker på bildmediet på internet så handlar det om en selfie eller ett självporträtt. Och att man avbildar sin vardag utifrån individen som ett centralt lokus. Det vill säga, med bilder så berättar jag någonting om mig själv och genom att konsumera bilder på nätet så kan jag så att säga ta del av andra människors liv och deras så att säga individualitet. Och detta har gett upphov till att från ett kritiskt perspektiv så har man ofta talat om visualiteten på internet i termer av narcissism. Nu tror jag att jag stavar fel här, men ja, ni ser säkert vad det står.
narcissism, alltså ett överdrivet fokus på en själv och att framhäva sig själv i en så positiv mening som möjligt, så att man avger en bild av hur lyckad man är, hur framgångsrik man är, hur snygg man är eller vad det nu kan vara. Och samtidigt då så är ju självporträttet, det digitala självporträttet, så vida spritt att det är egentligen lite fel att använda en sån här psykologiskt begrepp för att tala om någonting som snarare är ett kulturellt fenomen. Det vill säga, vi har en visuell kultur på nätet som så att säga har individen som primärt fokus, även om det givetvis finns andra typer av visualiteter på nätet. Det tas ju bilder på allt möjligt, men ofta så sker detta i relation till individen, och detta skapar i sin tur vissa typer av berättelser om självet som figurerar och sprids på internet. Så en sak som man då kan tänka när man analyserar den här visuella kulturen på nätet är att se det som en social handling. Det vill säga, selfien och självporträttet och bildberättandet är en social handling i den betydelsen att det är någonting som följer normer. Ett annat ord för normer är konventioner, eller man kanske ansluter sig till vissa typer av genrer. Till exempel att ta kort på sin egen måltid, vad man äter just nu till lunch eller till frukost eller vad det nu kan vara, är en slags genre som är vida spridd på nätplattformar såsom Instagram och så vidare, Facebook. Måltidsporträttet är någonting som har blivit och exploderat i och med att vi ofta går omkring med en kamera i fickan med våra smarta telefoner och så vidare. Och visualiteten följer alltså en typ av normer som man både kan följa och bryta emot. Vi har så att säga föreställningar och konventioner om vilka typ av visualitet som inte är tillåten och så vidare. Till exempel nakenhet eller bara bröst på kvinnor så att säga är ofta förbjudna från de här stora plattformarna som Facebook och Instagram och så vidare. Medans andra typer av skildringar, till exempel våldsskildringar, ofta är helt okej i de här medierna. Så de visuella normerna hakar i de bredare kulturella normerna som finns i ett samhälle, vilket gör att vi både kan tänka oss hur tekniken påverkar de här normerna och förskjuter normerna, nya saker blir mer och mer accepterade och populära och så vidare. Och samtidigt som det finns andra normer i samhället som begränsar eller uppmuntrar vissa typer av visuella uttryck. Och ett sätt att vidare teoretisera detta är att tala om visualiteten och självporträttet och så vidare, sättet som vi använder oss av visuella teknologier, som en slags självteknologi i meningen att, och i Lindgrens bok så heter det här Technologies of the Self, det vill säga sättet som vi kan skapa oss själva som aktiva handlande människor med hjälp av olika uttrycksformer och uttrycksmedel. Det skapar så att säga självteknologier där vi använder oss av internetbaserade teknologier och tjänster för att så att säga forma oss själva och en bild av oss själva. Och kanske till och med mer än bara en bild, att vi formar oss själva i betydelsen av att vi skapar vår identitet i och med hjälp av en visuella uttryck och uttrycksformer. Ett annat viktigt begrepp som tas upp i det här kapitlet är begreppet affinity spaces, eller affinitetsrum. Kanske en konstig översättning här egentligen, men ett ännu bättre översättning är kanske samhörighetsplatser. Och med detta så menas att den visuella kulturen ofta så att säga kopplar till föreställda gemenskaper där vi kan känna oss samhöriga eller sammankopplade med andra människor. Till exempel videomedier på nätet och bildbaserade medier
kring vissa typer av hashtags eller vissa ämnen eller vissa kanaler på YouTube och så vidare, är ställen som vi kan så att säga bidra med våra visuella uttryck till ett flöde utav liknande visuella uttryck som då ger oss en möjlighet att känna samhörighet. Till exempel om vi är intresserade av att åka skateboard och tycker om att filma när vi åker skateboard, så kan vi ladda upp de här bilderna sedan och så att säga visa upp dem för andra skateboardåkare som kan kommentera och som kan gilla och kan komma med synpunkter och göra så att man blir sedd utav andra. Samma sak när det kommer till Instagram, kring en viss hashtag som kan handla om precis vad som helst, ett intresse eller någonting, så kan vi ladda upp och bidra till en gemensam flod av bilder och visuella uttryck och på så sätt bli del av den här. Alltså ett affinity space, en samhörighetsplats dit vi kan så att säga bidra med våra visuella uttryck. Och internet är helt fullt av de här, och många av våra stora sociala medieplattformar bygger på att vi ska kunna skapa såna här affinitetsytor, affinity spaces, där vi kan känna samhörighet och dela med oss av våra erfarenheter och visuella uttryck.